Hej yo YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Igår, eller idag så är den här videon, så kör vi den här turneringen. Och vi drar en asfett vinst, vi klatschar sista gamet och vi spelar riktigt bra med värde otur i några games. Men det blir asfetta plays, så kolla färdigt på hela videon för sån här turneringsvideo. Vill ni ha fler så här turneringsvideos, kommentera det, gilla videon, prenumerera på ringklockan, kolla in Kevster merch och allt det där och använd Kevster under support creator, så kör vi rakt in i videon nu. Jag vet inte vart hans teammate är dock. Nej. Jag har tre fetingar nu. Han kommer till dig. De här är dåliga. Nej, de här är dåliga. Jag pushar. Ja. Hans teammate kommer. Ja, vänta. Hans teammate är 30 vit. Kan du pusha han i mitt hus? Han låg... Ja, precis. Han är... Ja, nice. Ta hans timmet om du behöver han. Han springer in i huset. Om det då. Nice, jag vet. Nice. Har du lootat på nu då? Nu börjar det bli placement. Bra spelat där. Kung. Snyggt jobbat. Gå och vila, Miljan. Det är bara farm allt här nu alltså. Här en till feting om du vill stärka. Tja, Fortnite. Kom igen nu då så får vi. Skin till YouTube. Och video på YouTube med. Där. Kom, så skjuter vi samtidigt. Lugn. Han såg oss, eller? Kom. Vi kan skjuta på han samtidigt. Ja. Vad fan är han? Han har dratt runt. Vänta, ta ner det. Japp, kom. Det är två. Japp, kom. Vi har bra läge. De ziplinar bakom oss, kom. Nej, kom. Det är inte värt att stå där nu. De ser oss. 28. De ser inte så bra ut. Nej, 25. Nej, de ser inte bra ut, nej. Jag försöker hålla koll på dem här nere också. Crackad. Vill du köra, eller? Ja, vi kan köra. Du är den som är crack, du får pusha dem. De är noobs, det är bara pusha. Jag tar en bygg. Nej, kom. 32. Ja, kan du backa lite? Jag kommer hoppa ner, för jag tror att de kommer pusha konstigt. Japp. Här! 30 där! Kan du pusha han där? Ja. Båda är låga, alltså. Tänk på att du själv nu. De kommer dra. Jag kommer ziplina. Kan du ziplina med? Japp, det är lugnt. Jag är zonen. De träffar mig. Ja. 20. Ja, här. Nej. Ja, jag trillar ner. Kom. De är här nu. Där. Kom, de är där precis. Lugn. Ska se om vi kan komma. Låg. Kan du pusha han? Kan du pusha dem? Nico, du svettas båda, på dem. Båda är låga. Svettas på dem. Svettas, Nico. Bra, knockout. Vart? Hans teammate. På mig. Jag knockar marshmallows om du crackar. Ja, det kommer en jämt oss nu. Lyssna nu. Det kommer en där nu. Han låg, kickad upp. Nice. Hila direkt. Kommer det kommer fler. Japp, jag klipper in. Du kan försöka döda han. Han ser mig nu. De skjuter, du kan hålla. Håll, eller? Nej, håll, nice. Så, ja, Nico. Nej, håll bara. 30 sekunder. Så, ja. Kom igen nu, 11 pers kvar. Let's go, Nico. Ja, de har ju inte dåligt loot. Nej, vi har massa grejer här. Finns det någon? Vänta, jag ska bara ta du den. Du tar skar då. Jag har skar. Du kan ta den denna. Okej, ja. Finns det... Där har vi trä med. Jag kommer ta Biggie sen. 12 sekunder. Kan du kolla var vi ska springa och marka? Här är min Biggie. Det är många där. Ja. Vi har 25 alltså. Kom igen, Nico.
Annars har vi ganska... Ja, de skjuter. Ja, men det är lugnt. Bara springa. Jag har en extra big över. Ja, jag har en big med. Det här är våra matcher, Nico. Kom igen nu. Det är bra första game. Ja, det är nice. 48 headshot. Han kommer att stå. Dink. Nice, okej. Okay. Ja, kan du bara pusha dem? De droppar, tror jag. Ja. Vi borde ta high nu. Vi borde inte släppa, ja. Ja, de... Båda är där. Jag tar en big. Ja. De är rakt här nu. Undrar om de kommer slå ner oss? Nej, det kan de inte. Kom. Det är folk där. Vänta, jag kommer dra ner. Ja. Kom. De kan vara kvar här. Ja, men så här är vi. Kom. Jag har 500 mats kvar nu, brors. Ja, behöver du. Vänta, lugn. Du kan droppa lite. Kom nu här. Vänta, upp. Annars kommer stormen. Skjut här nu. Skjut. 36. Han låg. Kom. Vi har höjt. Jag vet. I know. Vi har jättebra position nu. Jag har 400 mats kvar. Han dog i stormen. Dog i stormen. Crackad. Vit. Lockad. Nice jobbat. En person kvar. Kom igen nu. Kan du stanna uppe? Eller ja, vänta. Borde vi ens släppa hajt alls? Akta som inte slår ner oss. Fick killen. Nice. Kan du bygga så kommer jag bakom dig. Jag fick tippa igenom. Japp. Jag är låg. Han healar. Japp, kan du visa vart? Jag tror där. Han är cracked. Kom ta han. Han har ett HP. Du får döda han. Ja, så ja. 37 kills första gamet. Let's go. Så ja. Vilken jävla super high ground. Alltså bra första game. Nice. Vänta, lugn. Vänta. Är det två? Ja. Han rör på sig. Lugn. 130. Nej, lugn. Han har ingen aning. Han pushar upp högt. Ja, de tittar fortfarande på mig. 130, ja, han har ingen aning. De försöker nu leta efter dig. Det är flintis, visst dig. Alltså jag är ju snaggad med... Eller bakom mig! Wow. Jaha, en av dem roterar nu. 30, crack. Han är knockad. Åh, viktig. Take mig så ska jag gå ner och ta han. Han ser mig meter på mig. Okej. Han har pika eller? Crackad. Crack. Han har ett HP. Ja, han död. Och han har ett HP, du kommer få han. Jag kommer inte pusha. Nej! Jag tror de där kommer ta. Kom nu. Eller så kan vi hålla typ där. Ja, jag har aldrig haft hår alltså. Kanske där, eller? Mhm. För då sitter vi inte i mitten och då sitter vi inte uppe på höjden med alla. Någon blir fan rebootad igen. Där springer de på berget nu. Jag vet. Fast de borde ta stället där. Mm. De krigar jämte oss. De kan fighta oss precis här. Där sitter någon med. Det blir fullt i allt. Där uppe. Ja, de nästan. Kan du skjuta här? Han träffar 50. Det kommer folk bakom. Ja. Vi borde bara boxa in egentligen. Du, försök att dutta folk nu, du. Ja. Fan vad du bygger knepigt. De roterar runt här. Försök att dutta folk nu bara. Från staden, okej?
Det är dig. Kom igen då. De boxar in här. Mm-hmm. Det känns som att de är bakifrån. Uppe. Ja. 40. Kan vi skjuta ner dem där? Jag tror inte det. Den, kolla. Den sitter nu ihop med huset. Nej, kolla. Blå. Död. Nice. 22, 22. Du taggar 22 på en och sen taggar 22 på en andra. Men vi har bästa här. Mm. Okej, okay, lyssna nu. Ja. Jag kommer marka. Vill vi ta oss dit? Vi kan ju rotera runt den här cirkeln. Tänker jag. Kom. Vi tar här. Ja, här. Låt dem kriga nu. Skjut smart nu. Känner du att du kan skjuta ner så skjut ner, men jag tror inte det. Nej, det här sitter ju fast i marken och allt. Vilken match är ni på, din banan? Vad sa du? Vilken match är ni på? Nummer 6, okej. Okay. Eller så. Åh, oh, wow. Är det? Inte mycket mer idag. Jag kommer upp till dig. Ja. Om de inte... De tänkte bara hit och spela alla. Det är det. De pushar, tror jag. Kom. Kom. Jag tar bing. Här träffar. Ja, jag kör. Knockad. Nice. Nej, du dödade han. Nej. Ja, han dog lirat. Jo, han var solo. Ja. Japp. De över oss. Japp. Kom igen nu. Han är aslåg. Vänta. Är det fler han gör? Nej, det är nej, där är till under oss. Oj, zonen. Men vi har bra rotation. Nej, jag fick inte han. Alltså. Ja, jag fick inte han. Okej, Lisa nu. De pushar där. 30, dink. Ofta vill ha den looten så mycket. De killar så... av oss. Jag dog! Vänta, va? Nej, va? Är det upp väggen? Bakom dig väggen! Ja. Ja, det är lugnt. Håll. Nej, han sköt med huvudet. Låt dem kriga, det här är perfekt. Det här är lugnt. De har ett... Det är lugnt. Bygg väggen nu, bygg väggen. Du blockar mig! Vi måste droppa. Åh nej. Du tar den. Hur fan ska jag ta det här? Jag går länge ut i stormen så de inte kan gå på luften. Skulle kunna du inte kunna rädda mig. Nej, det var hans vägg. Ja, det var bra. Har vi 100? Det var bra game. Ja, jag visste ju. 126. Alltså, väggen är så typisk att jag inte tänker. Den heller. Nej, men typ har vi ju. Vi har typ cirka. Ja, du har zipline. Zipline? De är precis här. Ser du dem eller? Nej, inte än. Där nu. Men låt de andra kriga. Låt de andra kriga. Nej. Stå still. De kommer nog hålla oss nu. Ja, de blir hålla oss. Ska vi hoppa ner eller? Dö. Ja. Oh. Snälla dö inte. Okej. Okay. Dö inte du heller nu, Sjöven.
Nu kör vi smart. De kan inte ha sett oss. Nej, jag tror inte det. De såg inte att vi var där inne, så... Vi inväntar zonen. Oh, sista matchen nu. Ska vi sätta oss i den här bullbatten? Det beror på. Uff, det här är bra. Vi kan nog sätta oss i den. Vi sätter oss i den, ja. Ja. De kommer bakom oss. Kan du skjuta på dem bakom? Nu, här, bakom. De springer här. Dinkad. Jag försöker komma ner och kolla läget här. Ja. Jag håller här. De har stink på. Mm. Sitter där uppe bara. Den. Kan du marka? Ja, de pushar. Ja, men så... Nej, lugn. Nu pushar han. Droppa ner om du måste. Okej, då droppa ner istället. Du behöver inte kriga. Du kan sätta dig... Det här är bra. Ja. Ohohoho, vi gick zonen igen. Ja, ah, Biggest Panda. Folk har lite kompisar eller problem hemma. De har ångest. Vi kommer inte kunna ta massa kills nu, men vi försöker skaffa lite mer poäng bara. Lite in... Vi har bästa cirkeln nu. Ja, ah, nej, de är... Här kan du träffa folk. Knockad. Nice. Död. Skjut här! 30. Ja, 130 skott. Du? Det är inte värt att skjuta upp skotten. Kom här. Kom till... Oh, nice. Nej. Han dog i stormen. Jesus. Här. Kom. Oh. Här, vit, nej, röd. Kom. Kom. Håll under oss. Nu. Där, de är jämte oss. Du ska hålla dig upp där. Kan du komma upp? Ja, nej, jag hoppar ner till dig. De tittar hit. Ja. Kör! Skit i pushen. Det är en över. Nu. Tillbaka. Vi ska tillbaka till där vi var alltså. Där. Kom. Vi måste typ döda de sista. Ja. Jag har inga mats. Jag har 200. Där är mats. Det finns lite. Det här är vårt. Jag har mycket mats nu. Det är vårt allt här, typ. Locka! Nice. Fick vi det sen? Kom, backa. Den här.
Ja, de har mycket med sig. Ja. Backa bara, backa bara. Eller vi kan vinka. Åh nej, de träffar mig. Ja. Jag hilar. Jag har 430 trä. Han är jättevit. Ja, han dog i stormen. På mig. Ut. Jag dör. Det är solen på. Han är på mig, kör! Nice! Kom igen nu, det är bara du, skit i mig nu! Du har fullt HP! Det är två personer kvar! Det är en solo! Kom igen nu! 183, kom igen nu! Det här fixar du! Har du mycket mats? 22! Tänk på den, du har noll mats nu! Upp. Ja, det är lugnt! Ta mini om du kan! Nej, hallå. Ja. Åh nej, ja, det var bra, det kommer inte räcka, men det var bra. Tvåa sista matchen, bra jobbat. Så ja. Jag har alltid flintis. All right, bra spelat Nico. Hade vi inte throwat de där matcherna så hade vi lätt kommit topp alltså.